Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska ni få se något riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att med hjälp av min flickvän Isabelle så ska vi spela in en video tillsammans. Och det kommer att gå ut på att för varje death, alltså varje gång jag dör i Fortnite, så måste Isabelle raka av en bit av mitt hår. Ja, och det ser jag inte fram emot. Så jag hoppas du vinner det här nu, Emil. Ja, det hoppas jag med. Jag hoppas jag vinner. Ja, men det du rakar, så ska jag ju gå runt sen. Det kan säga att du börjar raka här i mitten. Ja. Om du säger att jag skulle vinna sen, då får jag gå med ett streck så. Va? Ja. Hela året? Nej, hela dagen. Hela dagen? Ja. Okej, okay, ja, men jag ska försöka göra det snyggt i så fall. Ja, vad bra. Men innan vi hoppar in i videon, gillar ni det jag gör på YouTube eller gillar ni Isabelle eller den här idén eller vad som helst, så tumma upp videon. Släng jättegärna iväg en subscribe med. Adda mig jättegärna på sociala medier som ni hittar där. Och Isabelles sociala medier hittar ni också där. Använd gärna min supporta creator-kod så hoppar vi in i videon. Ja, ha det bra. Ha det bra, hej då. Okej, YouTube, då kör vi här första gamet. Och mitt hår, det är helt än så länge. Men jag funderar på ifall vi ska köra en pleasant direkt. Alltså, det, jag gillar pleasant och det är mycket fight. Så att vi ska inte fega ur liksom. Okej, då kör vi första gamet. Kom igen nu då, Emil Playa. Ge mig ett bra game. Ge mig ett bra game nu då. Nej, alltså du skojar, jag dör, jag kommer dö direkt. Nej. Nej. Dö, så är jag. Jag var lite panik där, att jag skulle dö direkt. Men, I did it. I made it, YouTube, I made it. Första mötet med fiender. Oh, han linkade mig duktigt. Oh ja. Åh, där har vi ett lasersvärd med. Lasersvärd som jag typ inte gillar jättemycket. Fast det är ändå ganska coolt att ha det, så vi kör på det. Han ser riktigt cool ut. Dö. Såja. Get wrecked, kiddo. Här borta har vi någon. Oh, det är där alla lasersvärd är. Åh, den bakom mig. Åh, nej, nu skulle jag haft den. Jag pushar på. Han kan inte skjuta mig här. Akta bakom dig. Ja då, så jävla grymt. Så jävla grymt. Nej, jag kommer dö nu alltså. Nej. Dö. Nej. Fan. Isabelle, nu är det dags. Jag losade. Oh my god, det är dags. Jag går över på mobilkameran. Här är den. RIP. Du får klippa mig hur du vill. Hur jag vill? Okej, lite arg om jag klipper lite snett. Jag ställer mig här då. Ja, vi startar den då. Jag står så här. Är det så man gör? Ja. Okej, jag står så. Ser det konstigt ut? Vänta lite. Nej! Vänta. Oh my god! Ja. Emil, vad tjockt hår du har! Vad? Man ser verkligen. Jag får se. Oh my god! Vad kort du blev! Ska det vara så kort? Isabelle! Det blev lite snett också. Det ser ut som ett tunt. Ja. Alltså kolla. Wow.
kamma det lite kanske. Ja, kamma det lite. Kamma det lite då. Oj, vad snett jag gjorde det här. Jävlar. Jag kanske inte ska bli frisör. Okej, nu ska jag fortsätta då. Okej. Jag måste vinna ett game. Okej, back till dig datorn. Ja, YouTube. Vad ska man säga? Jag har ett streck rakt igenom. Och så här ska jag gå runt hela dagen idag. Jag ska gå runt så här hela dagen. Jag gillar det, faktiskt. Vad tycker ni? Skriv en kommentar. Blir det inte ganska coolt ändå? Det här kanske är den nya portfrillan. 2019-talets, 2100-talets nya liksom frisyrgenombrott. Precis som portfrillan var på 90-talet. Jag ska kalla denna för kebabfrillan. Det här är den nya kebabfrillan. Och om det är någon där ute som kollar på mina YouTube-videos och väljer att klippa sig som alltså klippa kebabfrillan, så tagga mig. Okej, okay, game nummer 2. Du. Kör lite aggressiv. Aggressiv landning. Oj, oh shit, just det, de har bytt ställena på lådorna. Nej. Nej, vad fan, men det är inte min pump. Jag dog direkt igen. Så att vi kör tillbaks till dig, kameramannen. Vänta, jag ska ta det gamla håret. Usch. Ja, usch. Släcker vi det? Är du som har bajsat? Nej, men usch, Emil, det får du inte visa. Nej, ingen vill se när du bajsar ändå. Ja, du får klippa hur du vill. Mm. Men du får bara dra en gång. Men jag känner att jag bara vill ta typ den vänster sida över. Rakt över. Okej. Okay. Så att det blir jämnt. För nu är det inte så jämnt. Och det stör jag mig lite på. Okej. Okej, vi kör. Mm. Redo? Ja. Spänn dig inte. Slappna av. Oh nej, jag missar lite. Eller jag kan ta håret idag. Jag missar lite. Nej. Vänta. Jag ser på dig. Nej, jag missar lite. Isabelle, du har lämnat en mohawk här. Ja. Alltså det ser helt sjukt ut. Kolla. Den skulle helt... Wow, jag kan ha sådana riktiga... Du kan klippa med sådana dreads. Ja. Ja, vad kul. Ja. Ja. Vi är tillbaka till dig, Emil spelar. Ja. YouTube. Game nummer 3 och ja, så här ser det ut just nu. Det här är Isabels mästerverk. Hon gett mig en mohawk i mitten av kebabfrillan. Så wow. Fan, det var rätt kul från denna vinkeln. Hon sa riktigt faktiskt. Men ja, jag kommer gå runt så här hela dagen sen. Sen när jag ska streama ikväll så kommer jag ju också ha denna frillan. Så ja, jag hoppas att jag kan vinna nu innan det blir totalt förstört. Fan då. Vad var det? Åh, nice. Eller nej, inte så nice. Jag kommer hit då. Kom då. Då är jag död. Tack. Tack. Easy frag. Easy kaka. Easy frag, my friends. Oh, här är lite grejer. Ah, har julgranarna kommit upp? Är det här man hittar lasersvärden och det? Eller? Nej, kanske inte. Där har vi en. Fan, jag har ju ingenting. Ge mig en shotgun. Please. Snälla. Jag vill spara mitt hår så mycket jag kan. Jag vill spara mitt hår. I want to save hair. I want to save hair. Woohoo!
Hur mycket jävla mats har du? Pan! Hur mycket mats har du, kvinna? Åh, tack! Shit! Och hon hade mats. Jävlar! Där har vi någon som har gått och farmat. Och så kommer jag här. Och bara skit i vilket, bara äga henne ändå. EGVP. Så, nu behöver jag bara samla mig lite. Hitta lite grejer. Hitta heals. Och sen vinna ett game. Så att denna klippnings-challengen kan få sitt avslut. För att jag är faktiskt ganska nöjd över min mohawk. Jag kan leva med det en dag. Fan, nu är frågan. Är det värt att ta lasersvärden? Det är det kanske. Jag har inte fått så bra inblick i dem än. Men vi kör. Okej, där borta har vi en. Frågan är, vågar jag gå på han? Är det dags att ta han? Ja, det är det nog. Kom igen nu. Nu kör vi här. May the force be with me. Ja, kom då. Han ser ut att vara en pleb. Lite pleb igen. Ja, det är han. Han är mycket pleb igen. Fast det är jag med. Jag har inte spelat på hela dagen, så det är därför jag är dålig just nu. Ah, easy frag. Vad är detta för matchmaking? De här känns ju inte så bra de jag möter. Men det är bra. För då kan jag behålla mitt hår som det är. Jag gillar detta faktiskt. Vad tycker ni? Om förra frillan var kebabfrillan. Vad ska denna heta? Kebab mohawk. Kebabs mohawk. Eller vad tycker ni? Lämna en kommentar. Om ni kommer på något nice namn till denna frillan. Kebabs mohawk är bra att ha. Come at me då. Det här är risky. Det här är så risky. 9 kvar. Vad är alla? Oh jävlar vad det blev. Oh jävlar vad det blev. Jesus. Här har vi en jultomte. Nej, vi skiter i lasersvärdet. Vi går upp med han. Boom. Det är någon sniper med på oss. Ja, vad fan! Det går inte att träffa han. Nu. Vad i helvete? Lasersvärdet är ju sämst. Det går ju inte att skjuta upp eller ner. Jag är rädd för den sniper som är här någonstans. Nej, vad håller jag på med? Åh. Men jag måste ändra plats så på dem. Okej, det här var inte bra. Det här var inte bra alltså. Alltså det här är en liten sweater. Uh-oh. God damn it. 10 HP. Jag kommer dö här. Jag är så ledsen. Jag är död. Jonen kommer. Och han har heals. Och jag har en annan sniper som står. Du måste dra nu kompis. Dra. Så ja. Nej! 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 Oh god damn it, Isabel. Jag dör. Okej. Fan! Tredje gången jag dör. Kolla vad lite uppe han har. Okej. Kameramannen. Kamera Emil, toa Emil, klipp Emil, klipp Isabel. Back to you. Så, nu är vi här igen. Hej. Och här står jag. Fjärde, tredje klippningen. Ja. Har du bestämt dig hur du ska göra? Jag tänker att jag ska köra lite mer vågat den här gången. Okej. Då kör jag bara. Ja. Ska du ta örat? Ja, jag ska ta lite örat. Kom igen, kör! Det gör ont! Nej. Oh my god, det är svårt!
fortsätta? Nej, Nej. Nu får jag se här vad som händer. Varför tog du inget? Jo, där. Är det där du har tagit? Men gud, du har så krulligt hår så det täcker ju. Men du måste inte ta, har du tagit här? Ja. Man ser inte det. Nej, det blir nog inte lika bra när man tar på sidan, tror jag. Då har jag alltså så fullt hår som att se att man har klippt mig. Ja. Jag tror att det syns nog mer när man gör ett sånt streck jag gjorde i början. Inte så som jag tänkte. Jag tänkte att jag skulle göra det till en flagga. Men har du tagit här? Ja. Och då ser man inte det. Eller jag ser inte det i alla fall. Jo, man ser lite. Ja, det ser ju typ likadant. Har du tagit här med? Där syns det ju jättemycket. Vad? Där. Back to you, Emil, at datorn. Okej. YouTube, försök nummer 4. Jag vet inte hur bra det blev, men... Ja. Vi fortsätter. Kan jag få min win nu, kanske? Ja, nu vet jag varför det har gått dåligt. Jag har ju inte haft mina glasögon på mig. Det är därför jag inte har kunnat vinna. Jag har inte sett dem. Så ja. Kill. Let's go. First blood. First blood. First blood. Det är så svårt att höra var de är i detta huset. Så ja! Let's go, boy! Jag dör igen. Jag dör igen, Isabel. Ja, vi kör igen. Tillbaks till dig, Emil. Isabel, det är dags. Go, bara go for it. Jag förstör din mohawk. Nej. Nej. Jag har en till mohawk. Ja, jag har en till. Ah, okej. Okay. Åh. Åh, nej. Det är ett andra hållet. Åh, jag fick det innan för tröjan. Varför stod du så? Förra gången stod du så. Åh, jag får ta av mig. Okej, jag ska ta mig. Back to dig, Emil. Okej, I'm back. Klippning nummer 4 tror jag att vi är på. Är genomförd och så här blev det. Jag vet inte om ni ser, men jag ser inte vad ni ser. Och ja, vi fortsätter. Jag ska ju vinna detta någon gång. Okej, nu kör vi mot Victory Royale. Vi landar här lite lätt. Finns väl en låda här högt? Nej, va? Där var det. Va? Finns det ingen låda högst upp där? What the hell? Då är ju detta huset sämsta huset. Då är jag minis. Nu kör vi. Här har vi första interaktionen med motståndare. Ge mig shotgun här då. Oh. Det var väl inte den shotgun jag ville ha. Jag fattar ingenting, var är han? Han är här inne. Åh! Åh! Nej! Nej! Ah, vad fan! Jag kunde inte bygga tak! Isabel! Det är dags. Det är dags igen. Okej, Isabel, eller kamera Emil. Back to you. Nej, Emil, jag tycker faktiskt inte det. Vad? Jag tycker du ska gå så. Tycker du att jag ska gå så här? Ja, du har förlorat fem. Är det fem games du har förlorat? Nej, 4. Nej. Jo. 5? Nej. Det här var det femte. Nej. Nej. Det här var mitt fjärde. Okej, då klipp mig 4 gånger. Grejen är att jag kan ju inte göra det finare, men jag tycker faktiskt att du ska gå så här så du får skämmas lite över dina förluster. Jag ska gå i detta hela dagen. Ja, och du ska streama det här sen också. Nej, men då får vi klippa av allt mitt hår. Nej, tycker du får ha det så här. Det är fint. Okej, jag ska ha 100 spänn av dig då. Va? Nej. Jo, jag kan inte gå runt så här en hel dag. Jo, det har du lovat alla nu. Okej. Okay. Går du med på det? Ja, jag går med på det. Ja, tack. Jag går med på det. Oh, jävlar. Okej, okay, så jag ska börja streama nu då. Så här. Då kommer jag undra vad fan som har hänt. Du ser hemsk ut. Du ser jättehemsk ut. Ja. Men ja, då avslutar jag denna videon där då. Jag är fett varm.
Jag hoppas ni gillar denna videon, ni som kollar. Och som sagt, lämna jättegärna en tumme upp. Så ses några av er, kommer jag se på streamen här och nu. Men ha det gött. Hej då.